Hade det inte varit för den jäveln? Nej. Hade jag aldrig växt. Nej. Jo, jag vill säga det här. Hade inte du varit där så hade jag hoppat. Vår erfarenhet är ju att huvudproblemet i nästan alla relationer är just kommunikation. Det finns ju ingenting i Bibeln som motsätter sig öppna, regelbundna samtal om äktenskapet och om en väl fungerande familjeekonomi. Eller om sexlivet. Tvärtom. Det är svårt att leva tillsammans år efter år. Fråga mig. Tillbaka. Ja, visst. Mm. Domna förstår det. Kanske. Mm. Du kanske ska vänta någon minut. Liksom. Ja, precis så tänkte jag också. Är du kär i mig? Vi måste berätta. Vi måste säga sånting. Du är galen. Take a lot of pain. Jag vill i alla fall inte att vi flyttar isär. Du menar att vi ska bo ihop rent fysiskt också? Allihop? Ja. Vad fan är det? Var ska du? Herregud, det är helt naturligt att du är ledsen. Vad håller du på med? Ja, jag tänkte jag skulle kliva mig själv i på ram om stora bitar. Sen är jag nog där på rygg. Kände jag liksom hur musklerna började slida och dra i ryggen. Sen så satt jag på just a lie. Vad gör vi nu då? Jag vet inte. Vi åker väl här. Till er? Ja. Eller till oss.